Bra det, Claes. Ja. Bron också. Säg det. Bron. Ja. Det är torkesväs. De jävla krabben här går, jag vet fan om det var det. Vi tog det tillbaks, så får vi lägga det och vila hemma. I campet. Tävling idag då. Den närmsta känslan som jag skulle kunna beskriva det med är ju ett otroligt sug i magen. Det är en extremt jobbig magsjuka. Det finns ingen energi. Det finns jäkla lite energi. Irriterande.